Stuff. Thank you.
For almost one now. Någon hade druckit i alla fall deras här. De berättade att de har dragit ner väldigt mycket under pandemin. Och nu när det liksom en val som tar upp på folk så tog vi som även man till slut. Det kommer ju inte. Ja, det är det.
light bulb out. Thank you.